Det är alltså min födelsedag idag och hur kan man då fira detta på allra allra bästa sätt? Jo, då tänkte jag så här Vore det inte trevligt om jag kunde bjuda på mina topp tre största misstag inom musikproduktion, inom studiovärlden eh, som jag har gjort och dela dem med er helt enkelt. Jag har gjort massvis med misstag men det här är topp tre då som jag upplever det. Eh, har ni också gjort detta, skriv gärna i kommentaren. Eh, det här är saker som jag inte alls är stolt över men de har ändå format mig till den jag är och återigen, de ligger i den stora, stora väskan av misstag som gör att man bounsar från vägg till vägg och kanske då hittar en väg framåt. Eh, för er som är medlemmar på kanalen så kommer jag bjuda på någonting riktigt, riktigt smaskigt där Så vill du ta reda på det, vad det är så behöver du bli medlem på kanalen, tryck i så fall på join Okej, okay. är ni redo? Nu kör vi! Okej, okay. nummer ett då Det här handlar om då den första inspelningen som jag gjorde med andra människor och nu, håll i er nu, för nu ska vi tillbaka till Ja, det måste ju vara 1999 Måste det vart väl va? Jag tror det var på något lov där. Jag skulle i alla fall spela in med en eh, vokalgrupp, alltså en, en kvartett, fyra personer som eh, sjunger samtidigt då. Och jag tänkte så såhär, jajamen det blir kanon! Eh, hur gör man då med mickar och sånt där? En, en smart människa hade ju tänkt så här, ja då spelar man in fyra kanaler så man kan styra kanalerna sen. Så långt tänkte inte jag, utan jag tänkte så här, fyra mickar är bra. Så mitt första misstag där var ju såhär, jag, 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 jag en, jag lånar en Shure SM57 som ser ut så här. Kan absolut funka, i ett vokalt sammanhang där man jobbar mycket till och från runt micken så är det inte alls ett bra alternativ för att mickljudet försvinner hela tiden då. Det är ju närmick liksom. Det var det första misstaget, men de mickarna användes i alla fall. Och så sen spelade jag in detta in i ett mixerbord som sen jag fick ut signal från det var, om jag inte minns fel, mono av någon anledning. Så jag spelade in fyra personer samtidigt in i ett mixerbord och fick ut en signal. Kunde jag sen ändra olika typer av röster, alltså sopranen, tenoren och, och allt individuellt efteråt? Nej! Jag kunde inte mixa efteråt. Eh, utan det blev som det blev helt enkelt. Sen gjorde jag lite andra tricks, jag la på lite re reverb och sen så gjorde jag lite så här fake stereo grejer eh, och ja, vad ska man säga? Det blev ju inte min... Det blev verkligen ingen bra inspelning. Det var min första inspelning med andra människor. Eh, och ja, lite mer research det kanske kunnat vara bra. Och liksom att se hur kan jag då få fyra mickar att gå in som fyra kanaler så jag kan editera det sen? Jag kunde inte det då. Så det var ett härligt misstag som jag gjorde där. Eh, det har jag inte gjort sen dess. Tur va? Raskt vidare till misstag och härlighet nummer två. Eh, visst är det gött när man fyller år? Eh, då kan man göra som man vill, jag så här, såna här saker. Jo, eh, misstag nummer två eh, var så här nu, nu går vi fram till 2001 tror jag i tiden. Alla de här sakerna är ganska gamla så det känns ju skönt för mig liksom. Eh, 2001 eh, det spelades in specialarbeten i sista året i gymnasiet. Jag fick äran att spela in ett specialarbete med en, en kompis som gick i min klass som hette Emanuel. Och eh, vi spelade in det projektet och eh, jag använde en sån här mikrofon. Som är en röd NT2. Ja, so far so good. Eh, vi spelade in projektet eh, med den, hon sjöng in genom den. Det här var min första liksom Ja, vad ska man säga? Stommenbasmikrofon var det faktiskt. En liksom lite finare mikrofon då. Eh, jag spelade in den, vi spelade in låten 'Låtarna' och jag tyckte sen efteråt att jag det låter väl lite dovt kanske, inte så mycket liksom Så här diskant och så men ja, ah, ja, vi får la fixa det sen i Nixen eller något sånt där. dåligt tanke. Men vi, i alla fall, vi gjorde det. Det blev doft men ja, ah, ja, det låter sång i alla fall. Det, det är en röst på något sätt. Eh, och sen var det klart och hon lämnade in det och allting blev bra. Sen när jag gick tillbaka in i studion och tittade på hur vi hade spelat in med mikrofonen så ser jag till min förvåning då att eh, det här är framsidan. Det står röda här. Och det här är baksidan. Jag har alltså spelat in på baksidan av den här mikrofonen. Och den här mikrofonen är inte rundupptagande, utan den tar in härifrån Och Och sen går det kommer in lite ljud. Så det är ungefär som att jag skulle spela in så här Jättekonstigt ljud blir det då. Så det hade jag gjort helt enkelt. Jag hade vänt micken åt fel håll, inte kollat micke liksom inställningen. Så gör gärna det, kolla mikrofoninställningen. Är det en rundupptagande mikrofon? Är det en djurupptagande mikrofon? Eller kardoid? Vad det nu än är, vart tar den upp ljud? Sätt munnen där Isak! Härligt! Nummer tre. Nu är vi någonstans runt 2002, 2001, man vet inte exakt. Eh, jag gillade rock'n'roll på den tiden, jag gillar fortfarande rock'n'roll. Eh, och då spelade jag in lite olika låtar som jag liksom så här, jag, blev, jag var väldigt inspirerad av eh, The Hives tror jag. Det måste varit redan då. Och, ja, och då, då var det mycket gitarrer och sådär va. Eh, och jag spelade in så fruktansvärt starkt Alltså, det är, bara, det är bara, det allting som ni hör där bara distar i den här låten Ni kommer höra ett litet kort klipp här alldeles strax eh, Och det som är intressant är att när jag då hade till exempel bas, gitarr och trummor Och så märkte jag, allting var liksom här uppe, det var liksom distade nästan Då tänkte jag så här, vad kan bli, vad, vad ska jag göra för att jag vill ha mer gitarr? Ja men då höjer jag! Och vad ska jag, då tappar jag basen, vad ska jag göra med basen? Jag höjer! Och trummorna då blir för svaga. Jag höjer dem också! Så allting blir så sjukt starkt. Om du tänker att det finns ofta en vågform så här, Ja, ni vet, ni förstår vart, det, vart detta bär hem. Längst upp i taket så, så distar det. I, I mitt, den här låten, är, i, i princip hela låten är, det, allting är upptaget. Det finns inga vågor. Det är liksom att du har ett rum, fyller det med vatten hela vägen upp. Det finns inga vågor, det får inte plats alldeles för starkt, distar alldeles för mycket. Ja, och det låter fortfarande då ungefär så här. Ja, Och vill man ha den effekten, ja det är ingenting fel med det. Men det var inte alls min plan. En smart människa hade då kanske sänkt allting för det första och sen hittat balansen där. Så tänkte inte jag. Det är roligare att höja, eller hur? Wow! Gillar du innehållet här på kanalen, tryck gärna på tumme upp. Det hjälper mig så att jag vet att innehållet fungerar. Glöm inte prenumerera också, då blir jag supertacksam. Och vet ni vad? Glöm nu inte av att vi har en audition här under hösten. Man kan skicka in en låt där man, som man framför live och så kan man vinna ett skivkontrakt. Alltså en låt kan du få utgiven mixad, producerad och mastrad av mig här på IVM, och så hamnar den ute på Spotify med alla de andra härliga låtarna som finns där. Kolla gärna in det, det finns här uppe i klippet eh, ovan mig. Eh, tills vidare så får ni ha en fantastisk dag och eh, det ska jag ha också. Så hörs vi då och ses en annan gång. Ha det gött, hej!